då, Micke? Du tar hand om den här killen här. Mia. Mia, det är Simon. Mia, om du hör mig nu så vill jag säga ett par saker. Det där med mitt fyllestul, det var så dumt, sjukt, idiotiskt. Vad fan håller han på med? Du får inte bara ge upp och dra där för Mia. Jag vet att jag inte har svarat när du har ringt, men jag har behövt tid att tänka. Fan, det är klart att jag fortfarande är sur på dig och Micke, och det är väl du på mig också. Men vi skiter i det, Mia. För jag är samtidigt så kär i dig. Jag har insett att det är dig jag vill ha. Bara dig. Så Mia, om du hör mig nu. Mia, gå inte ombord på det där planet. Paris är ingenting för dig, jag lovar. Gå inte ombord. Fan, vi måste ge det här en chans. Det är du och jag. Mia. Jag älskar dig. Mia, jag vill vara med dig. En Hollywoodfilm slutar inte så här. Den slutar inte olyckligt. Helt dum i huvudet, eller? Jag får ringa Micke så får han styra upp det här. Är det okej? Simon! Simon! Fan, stick killen. Det är lugnt. Klart att du gjorde. Hur visste du att du var här? Jag fick ju ditt brev. Vadå? Vilket... Vad är det? Jag får en liten bonusgrej här. Bara för att jag gillar dig. Varsågod. Tack, vad fint.
Hej. Du har väl inte berättat för Mario om vårt lilla val?